Det er verdens verden som sa at mine bryr meg er beruset. Hans Petter, Kost, og Kjartol. Men svær og stil på MySpace, ikke minst. Eller søk på YouTube på Beard Battalion, Craig Battalion, så får ni vår fina video framför ögonen. Spela snabbare, säger någon. Men det fick vi inte göra, för nu har vi vår sista låt på gång. Det är The Defender of Glory. Och han har ett slott med stora muskler. Ja, just det. The Defender of Glory, varsågoda. Tack så fan, tack för att jag fick stöd. Underbart.